Hjärtligt välkomna ska ni vara, mina damer och herrar, till ett avsnitt fullt av prestige, testosteron och burgare. Två självutnämnda burgarproffs ska idag slåss om titeln King of the Grill. Så låt mig presentera två blodtörstiga och hungriga deltagare. Den första deltagaren är ingen mindre än Samuel King Kong Plingplong Stråniger. Och sist, men definitivt inte minst, djurälskaren John Veganen Boikelman. Så med det sagt vill jag att alla håller en lugn ton i kommentarsfältet, så kör vi igång! All right, då står vi här. Står vi här? Ja, och nu är det dags att utse kanske en vinnare här också, vem som är bäst. Vem som är bäst börjare? Ja, förra gången så tävlade jag mot Filip Poon, en svensk mästerkock. Men idag tävlar jag mot Joppe. Mm. Jag vet inte om det känns lite läskigare om jag ska vara helt ärlig. Kanske, jag känner ju mig själv lite som en självutnämnd burgarexpert. Ja, okej. Okay. Ja, men det gör jag också faktiskt. Men vi får se hur mycket som är fejk. Ja, det får vi faktiskt göra. Så jag och Joppe ska göra en varsin hamburgare. Sen har vi en jury, en person som ska utse vilken som smakar godast. Men ni ska även kommentera i kommentarsfältet vilken ni tycker låter godast eller ser godast ut. Så får vi liksom en kommentar från er också. Mm. Och det är väl det som händer egentligen. Exakt. Ja, och jag tycker ni ska lämna like på den här videon och prenumerera om ni inte har gjort det. Så har ni mer att tillägga? Nej, jag tycker jag litar på vår jury väldigt mycket. Han känns som en finsmakare. Mm. Så jag tror att beslutet vi kommer få därifrån tror jag kommer vara ganska pricksäkert. Ja, det hoppas jag. Och om jag inte vinner då... Då är det inte pricksäkert. Nej. Så, nej, nu kör vi igång. All right, så det vi har att arbeta med idag är lite olika grejer. Jag kan ju börja och nämna mina grejer. Jag kommer använda mig av surdegsbröd. Och sen kommer jag köra lite picklad rödlök. Jag kommer köra högrevskött. Jag kommer köra svensk bacon ifrån Gudrums. Och så kommer jag köra ikost, självklart. Men jag kommer köra en liten chili-variant på den idag. Sen kommer jag köra lite green and garlic också. Jag kommer köra lite avokado och jag kommer toppa det med lite örtsalt. Så där har ni min burgare och ja, jag tror den här går hem alla dagar i veckan. Vem gillar inte det här liksom? Ja, min är ganska simpel. Jag är ett litet S i rockarmen. Och det är den här jäveln. Den här motherfucken. Den ska jag dundra på. Jag får hoppas att juryn kommer gilla den. Lite mer kaninmat kör jag här och sen kör jag på bara en simpel enkel majo och försöker hålla smaken lite rent. Samma som Sampe, högresfärsen. Vi kör lite annorlunda bröd här. Så vi får se, det är lite hit och miss så att säga. Jag kommer köra på vanliga osten, jag vill inte ha någon chili i min ost, liksom. Det ska vara ost. Och det är någonstans där jag landar. Ett vinnande koncept. Du dissar baconet? Jag dissar baconen. Jag har ju lite, precis som tryffelmajon och bacon, så är det saker som nej, jag är lite tröttnat på. Det där kan man kan inte tröttna på bacon. Ja, sådär. Jag tycker liksom att det pajar lite tuggmotståndet i början. Okej. Okay. Så jag kommer köra simpelt, cleant med en liten touch av jalapeno. Okej. Okay. Ja. Jag måste bara säga, jag glömde nämna en grej. Och det är tomatröd här jag har i en påse. Så jag kommer skära på en liten tomatskiva på toppen också, det glömde jag säga. Det kommer jag också göra. Du kommer också jag göra kommer också lägga på en tomatskiva. Ja, och du har ju isbergssallad-grejer. Fan, isbergs, jävla, ja, visst. Mycket grönt du kommer använda. Ja, men jag känner att det kompenserar lite liksom, för allt fett och ost sådär. Ja, ja men det låter bra. Vi kan börja med att sätta igång grillen. Så vi kommer arbeta på samma grill idag, så får vi liksom ett varsitt spot. Jag kommer på höger sida. Joppar på vänster liksom, så krigar vi mot varandra här. Så vi drar igång alla brännare på fullt jävla tryck här. Så kör vi igång. Och där är det igång. Var fan börjar man någonstans då? Okej, ja jag vet inte, jag... Det här tänkte jag ta. Nej men vi gör så här. Ja, okej, det börjar med den. Oh, jäklar, ja, fan, manligt som här, fan! Manligt, jäkla manligt! Det väntar du. Okej, tack för den lilla jäveln. Okej då, visst. Det här är ju... Ja, det här är bra. Det är nice. Och det är bra nya knivar också. Så det här, jättefräscht. Ja, väldigt fräscht faktiskt. Och nu kan vi till och med se här hur mycket vi gör. Jag kan se här och nu att jag kommer köra på en puck idag. Det kommer inte bli en dubbelnugge om man säger så. Så vet inte riktigt vad du kommer köra på, men det kan du hålla för dig själv om du vill. Jaha, okej okay, om du vill säga det. Företagshemligheter? Nej, jag kommer köra som Sampe. Jag kör en puck. Det blir, känns lite för mycket att köra två. Vad var det? Ja, var så fan i mitten. Den var fryst i mitten. Jag brukar i vanliga fall gilla... Aha, okej, du kör den. Fast den här kantbiten går att köra. Ja, okay. Nu bara misshandlar den här kossan. Men vi kör den här kantbiten. Du kallar den för kossan också. Ja, det är en kossa. Oh, satan, vad kallt det var att hålla på med. Ja, jag vet, det var fett kallt. Nej, men jag kommer köra en puck. En ganska redig puck. Jag kommer inte köra någon dubbel kalas. Det blir ganska enkelt, simpelt här. Jag ser nu att vi har glömt salt och peppar där inne. Men det ska bli intressant. Grejen var det jag gjorde fel när jag gjorde hos Filip. Det var att jag gjorde
du har alldeles för tråkig och simpel burgare. Och det roliga är att Joppe är på det spåret nu. Så ja, får vi helt enkelt se hur det går. Salt och peppar glider in i bilden, fan vad kul att se. Okej. Tar vi sån här jävel då. Okej, ska ta bort lite dödkossa från kniven. Och jag vill bara säga kaninmaten. Ingenting idag handlar om egentligen hur snygg den är, skulle jag inte säga. Det är väl egentligen bara smaken, hoppas jag. Sen är det så, jag satsar lite på att vinna tittarnas röster kanske i kommentarsfältet på att få den att se lite snygg ut i alla fall, lite presentabel. Men sen som sagt så är det ju juryns ord som är det slutgiltiga. Den här jalapenion freestyler jag lite med. Vad vet du som man gör med så? Nej, nej, alltså jag, oj. Jag tänker att jag dundrar upp dem här på grillen så. Sen så kuttar jag dem efteråt. För det går inte att kutta dem nu liksom och... Ja, det var väldigt speciellt, men ja. Jag har en liten vapenlåda för mig. Så här tänkte jag faktiskt arbeta med av nu. Här har jag lite roliga grejer. Jag tror jag behöver den här kniven. Oh, Factory New också, gillar vi. Så ja. Den här har jag använt på kött och grejer. Joppe kör liksom samma köttkniv till sin jalapeno. Minus peng skulle jag säga. Det kommer inte jag göra. Oh, säg du det, jag får ju köttsmak med jalapeno, det får inte du. Det är... Nej, det får jag faktiskt inte. Nej, exakt. Jag vet inte om man vill ha det, men ja. Jag skär upp den här också. Avokado, jag kommer köpa en halv avokado. Jag kommer inte... ganska ful avokado, men det får fan duga. Det är smaken som spelar roll. Jättebra. Ost. Shoutout till ICA-osten. Ni som vet, ni vet att det här är det man jobbar med. Det här vill man ha. Jag kommer köra på en dubbelost. Självklart, inga konstigheter. Jag hade gärna kört en trippel om början var till min. Eller en multi. Vad vet jag. Men början är inte till mig. Och jag vet inte ifall person, eller juryn, vill ha en trippel eller multiost. Så därför skippar vi det. Picklad rödlök. Jättetrevligt och jättegott. Gör inte en touch på det hela. Nu kommer mycket saft där kom ut. Det är lugnt. Och den här ska man vara försiktig för. Man får inte ta för mycket av det här för då kan det smaka åt andra hållet. Sen jag slänger också den här sladderbiten va. Jag vill inte ha den utan jag köper den här då, för jag vill få lite krispa. Så att det är någonting som man liksom känner när man biter tag i den. Så det här sladdret det lägger lite åt sidan och så ta ut en fin bit här som ja, men ungefär ser snygg ut sådär. Nu gäller det att hitta rätt brödbit här så att det inte blir allt för tråkigt. Vilken är finast egentligen? ja, det är lite skitsamma känner jag nu jag tänker efter. Och nu måste vi få till. Nej. Nej. Sådär någonting, ja. Lite peppar. Lite salt. Jättebra. Vi kommer öppna ett baconpaketet och då kan man använda köttkniven. Vadå, så du käkar någon bacon längre? Jo, vi käkar bacon liksom. Det är inte det. Men på just burgare så känner jag att, nej. Det har gjort sitt. Nej, men inte gjort sitt. Det kommer tillbaka. Det går i period, vet du. Bacon är bacon. Men just nu så är det väl lite som samma sak med tryffeln. Att jag gillar inte riktigt tryffel längre. Och bacon, det är gott så. Det pajar inte i början. Men ja, jag känner att det kan vara kul att spetsa till lite. Ja, jag gillar inte tryffel heller. Jag kan inte käka det. Det har ju verkligen förstört mitt liv där nästan. Jag kommer köra på typ en baconskiva, tänker jag. Inte överdrivet mycket. Bara, det ska bara få en liten nyans av det egentligen. En liten tease om det, om man säger så. Nu har vi ost. Vi har... Det är redo, det är redo. Vad är det mer jag saknar? En tomat behöver jag. Ja, då är den snott in. Okej. Den här tomatskivan kommer göra guld. Vad gör han där borta? Jag försöker smygrilla brödet i hopp om att Sampa har glömt att grilla brödet. Det har jag verkligen inte, kan jag säga. Men du gör det i helt fel takt. Okej. Okay, ja. Tycker jag. Ja, visst. Jag måste hämta en sked. Helvete. Ja. Det tar sig. Jag kör ju här uppe nu så att den ska få lite mer jämn grillning istället för det botten. Så brödet bränns ju alltid. Sen kan man också köra lite smör på brödet innan man lägger på dem. Men jag bangar den just nu. På något att hämta faktiskt. Så låter jag. Vad är graderna på då? Ja, men den är varm som fan alltså. Ja, det börjar ta sig. Såg du att jag kom upp i 300 förra veckan? En 300. 300 på E4. Ja, 300 på en Weber. Och jag sökte på en APK sen. Då är det bara...
Ja, yes, nej, det var det, den soundeffekten, den får man bara en gång i livet alltså. Det här ser nice ut, det ser riktigt nice ut. Okej, vad vill vi göra nu? Jag måste bara tänka i huvudet. Jag har inte glömt någonting. Nej, jag har typ inte gjort det. Du, jag känner mig typ redo att slänga på. Och jag kommer nafsa tag i Weber-verktyget, först av alla här. Den är min. Vill nästan platta till lite till på köttet här, sådär. Sen känner jag mig typ redo att över hit, bort och slänga på köttet. Häng med. Då tar jag, tar höger sida. Det är nu vi inte får fuck up big time här. Så, vi har en bra, vi har fångat den bra. Nu kör vi, let's go. Här blir bra. Ja, det är bra ljud. Jag gillar det. Salt och peppar på andra sidan också. Jag vet inte om Joppe behöver det här. Jag ställer det på hans där. Jag kommer lägga på baconet lite senare in i grillningen. För att baconen ska vara så färska och varma och knapra som möjligt. Och det tycker Joppe är fel med sitt bröd också. För det här brödet kommer hinna svalna och bli liksom väldigt toppetråkigt. Tänk er när den rostat en macka. Och sen har du tagit ut den. Sen legat framme i en halvtimme liksom. Då vill man inte äta den längre. Då slänger man den. Och det är exakt det jag gjorde med sitt hamburgbröd nu. Någon kommentar på det jag sa? Nej, men vi får väl se vem som vinner. Ja. Ja, exakt. Okej. Okay. Mm. Jag snackar hellre efter. Snåla inte med saltet liksom. Det ska kännas. Jag bangar peppan. Jag har läst någonstans av någon människa som förmodligen inte alls är en proffskock, men som har sagt att peppan bränns lätt på grillen. Det där jag har. Så jag testar köra utan peppar. Jag tyckte att det har funkat förut, så vi köper den helt enkelt. Sen så måste jag separera mig lite från Samuel här, så att man känner en smakskillnad. Vänta, vad gör du nu? Va? Sådär. Kolla på den. Du grillar jalapeno. Alltså. Klart som fan, jag grillar skiten. Ja, okej. Okay. Gilla. Joppe, vad skulle veganerna tycka om det? Men vadå? Du har lagt en kossa på ett blad. Ett grönt blad. Ja, men vad fan, jag tyckte ju att min bricka skulle se lite snygg ut. Så hade jag lite ko över där, så att du hamnade där. Det blir nog positivt i kommentarsfältet, kan jag tänka mig. Vad är det för någonting? Ja, men det är klart. Kolla loggan liksom. Mm. Varför jag har kuttat av baconskivorna lite grann är vi egentligen för att det inte ska bli som en lång rem som man tuggar, som till och med fastnar. Det blir så här jobbigt. Jag älskar när baconskivorna är uppdelade, lite mindre. Jag tror att det kommer gå hem. Kolla den där stekytan! Woho! Yes! Åh, oh, satan gubben, den här är fina som ja, fan! Nu smäller vi på bröden här. Jag kommer lägga dem här och där. Och sen vara noggrann med att det inte bränns. Låt den ligga lite till. Lite stressigt. Jag stänger. Det känns som mästerkocken. Ja, du kan stänga. Ja, det gör det. Mm. Det är lite läskigt. Jag sitter och antecknar varenda stil ni gör. Nej. Så jag har jävlar. Redan antecknat på mycket fel jag tycker att ni gör här. Men också väldigt mycket bra saker. Okej, okay, ja. Och så dasken. Lite besviken. Tyckte att jag fick fint här i kanten, men just här någonstans så tror jag inte värmen har träffat. Måste vara fel på webben. Vad säger du nu? Jag skojar. Det kan inte vara fel på en Weber. Det är jobbigt att grilla bacon ibland. Det kan vara riktigt jobbigt, men... Snyggt som fan. Nej, jag löser det. Det är inga konstigheter. Jag vet hur man gör. Och jag kommer nog att vända köttet endast en gång. Det är så vi arbetar idag. Ja, men det är det. Det är så vi arbetar idag. Här har vi dressingen. Salträtter. Nice. Osten, fan. Look at the cheese. Jag tror baconen är typ klar. Jag gillar den så i alla fall. Det där. Härja lite där uppe. Hålla värmen vid liv om man säger så. Hur mår bröden? Ja då. Inte helt klar än. Kommer stänga igen lite här nu. Nej, det kommer inte. Jag kommer lägga på min ost. Kommer lägga på båda ostarna. Du kör bara en ost alltså? Jag kör bara en ost. Lägga en där. Du kör lite tjockare pucken här också. Jag kör lite tjockare puck. Jag vet inte riktigt exakt hur många gram det här köttet ligger på. Men lite mer än dig, skulle jag absolut säga. Jag tror jag skulle ändå säga att de där osterna, det är där du skjuter själv i foten. Ja, det tycker du? Ja, jag tror det. Ja, det är inte samma färg. Nej, visst. Det är inte samma färg heller. Sen så kan det vara för vår finsmaken. Det gör det lite too much alltså. Men vi får se. Okej. Okay. Mm. All right. Du, nu kommer jag säga att jag kommer stänga igen här. Stäng. Nu kommer vi smälla på lite dressing. Jag kommer lägga både på underlocket och överlocket. Sådär, men inte för mycket, för vi har dubbelost. Och det som kan bli lätt hänt då, om vi kör för mycket, är att det bara smakar som en geggamoja alltihopa. Och det vill vi absolut inte ska göra.
Nu kom det dock ganska mycket på det, men det är inte överdrivet. Sådär ja. Smäller på lite på locket här också. Trevligt, trevligt. Sådär, perfekt. Mm, den börjar göra sin grej. Den börjar göra sin grej, absolut. Vi ser det är tjocka, fina ostskivor. Ingen bullshit. Nice. Baconen ligger där uppe och dallrar, som vi ser. Kommer man dallra lite där. Det är sådär igen. Nej, men jag sitter och funderar här på, jag tittar ju lite på Samuel där och han har ju en riktigt snygg setup. Jag tycker att han har ju roliga ingredienser. Ja, avokadon, den beundrar jag. Men vi får se hur det går. Just nu njuter jag bara och står och grillar. Jag börjar nog bli klar. Okej. Okay. Uh-huh. Alltså den här ytan alltså. Kan man se den här ytan här eller? Den skojar man inte bort kan jag säga här nu. Får lite sunshine på den också, kolla på början. Solen lyser på, kvällsljuset liksom. Kör en sista touch på det hela. Så, oh ja, ej, ok. Där ja. Var lite sådär. Jag kör också, jag har Maj i botten så det är liksom ingen bara en klick i mitten sådär utan den är mest bara för touchens skull. Sådär då. Den är klar. Du är helt klar alltså? Helt klar. Det är inte jag. Sen så kommer vi att lägga på lite avocado. Lite kladdigt här får det bli. Sen kommer vi toppa det med lite uppsalt. Sen här kommer vi köra lite picklad rödlök. Inte alls mycket, bara lite grann. Finito! Riktig jävla Empire State Building. Vad säger du nu? Vad säger du? Vad är det roliga? Den är så jävla tjock i botten. Och så kommer det tornet där i mitten. Så det är liksom första tuggan är bara kött och ost. Du har inget bacon eller? Åh just det! Nej, jag glömde mitt bacon! Så viktigt var det. Fan vad schysst det ändå bara att du säger åt mig. Ja men vad fan, jag tänkte vad fan, jag fick klutt. En klutt gris okay, på grillen. Okej, det hände inte. Shush, off cam, det hände inte. Det hände inte. Tyst Joppe! Jag glömde inte alls hela bacon. Det var bara högre. Jag hade det i huvudet hela tiden. Jag ville bara visa hur det skulle se ut utan. Jag ville visa hur det skulle se ut utan bacon. Okej, okay, okej, okay, kör. Ja, kör. Nu lägger vi på. Nu är det finito. Nu var det ett ännu större berg. Burj Khalifa. Men den ser dock sjuk ut. Gör inte det. Ja, det ser ut som en riktig jävla hälsomacka. Jag blev typ nöjd alltså. Här var vår jury. Det är Alpsig. Tjena. Och du har, som du säger, antecknat under tidens gång vad vi har gjort och grejer. Eller vad var det jag fick höra? Ja, alltså jag såg ju direkt hanteringen av köttet. Och var på direkt det så här, shit, det här måste jag komma ihåg när jag ska berätta för er vad jag har sett. Vad jag har sett. Så ja, jag har ju lite kommentarer, men jag tror vi kör första tuggor så ser vi. Mm. Ja, ja, du får börja med vilken du vill. Jag kan börja med Jons för att han hade ju lite mindre tid på. Den har ju varit kallad lite längre liksom. Okej, men jag kör ju grillat bröd, lite majo i botten, en krispig salladsbit, platt köttbit, bara salt, ost, jalapeno. Bröd, en liten klick majo till på toppen. Det är min setup. Det ser ju fantastiskt ut. Ja. Den ser fan god ut. Alltså helt ärligt. Ja. Det gör den. Den är ganska enkel liksom. Ja. Mm. Riktigt bra köttsmak. Som ni kanske såg, John var lite kortare tid på grillen. När han gjorde köttet också tyckte han inte till den lika mycket. Det var mer luft kvar i köttet. Och det är smak. Det är det verkligen. Sen är det även chili. Den hjälper ju till med smaken också. Det blir lite starkare bara det. Och det blir som ja, det blir lite mer hetta. Sen det här däremot. Ni ser ju själva.
Den här isbergssalladen, den är liksom, här har man en hård bit i den. Som är mitt i liksom början. Men vi tar en tugga till. Det lät inte bra det här jobb. Ja, men jag ändå, jag köper den säger. Men det är riktigt nervöst där. Men att du inte körde dubbelost, det blev jag väldigt... Ja, men det är ju helt... Jag måste ju själv svälja min egen stolthet. Och gå för att vinna. Ja, du tänkte inte alls. Alltså, instinkterna går ju bara för att lägga på en till ostbit och tre till. Liksom. Men den var riktigt bra. Köttet fick jag verkligen till. Och det är ju många som har svårt med. Eller vi får se här. Jag tror på så, men han har gjort alltså, den. Alltså, okej, jag vet inte riktigt hur jag vet inte hur den blev som blev, men... Det är en köttburgare fast ändå... Det första jag ska säga med Samuels, det är hur tänkte han när han la köttet längst ner. Med absolut inget under för att inte sås. Men vi testar, den kan ju vara jättegod trots det. Man måste ju ta tre tuggor för att komma in till allt. Ja, jag kan hålla med om att jag borde ha lagt en tomat eller någonting annat i botten. Ja, men det är liksom... Du har ju ett paket där, alltså jag tycker ju att... Det är lika en guldgruva där uppe liksom. Ja, exakt. Alltså, den är ju liksom, du har väldigt bra grejer på början. Ja, sen la du inte upp det jättevackert, men jag menar... När det man skulle inte kommit, vara så vackert. Nej. Ja, jag tror att du var en riktigt stark burgare här. Ja. Det får man ju faktiskt ge Samuel. Det är mycket smaker, mycket gott så. Jag är generellt väldigt emot tomat på hamburgaren. Det tycker jag inte är hemma på en hamburgare. Jag vet inte, det blir lite blött och så. Nu hade ju båda tomat, tror jag. Inte för att jag kände det som Viggo Jans, glömde det. Ja, men jag hade en väldigt tunn skiva för att jag egentligen är likadan som dig att tomat är ingen jätte... Det blir lite så här fotbollskiosken liksom, på kupporna. Ja, en sån här macka liksom. Ja, exakt. Ja. Nej, jag är så jävla nervös. Jag är torsk. Jag tror tyvärr faktiskt samlar ju bort sig lite här. Det är lite för mycket, speciellt ovanpå. Det blir, man tuggar igenom både avokado... Vi snackar bacon, tomat, allting här ovanpå. Det blir lite som att äta tacos. Fast... Eller vad skulle du säga? Fan, jag skulle skippa bacon. Och så ratar du mig för det här. Nej, men alltså, känner du hur det luktar gott? Det måste ju vara den i början. Ja, jag vet. Det måste vara den i början. För det får man ändå ge sig om, men den är jävligt god. Men... Den är det va? Ja. Mm. Men den är lite jobbig att äta kanske, det kanske är lite... Jag kan hålla med att det är bara lite mycket grejer där på toppen. Det var lite som ett Eiffeltorn nästan. Avokadon också, nu är jag lite grisig till mig. Men du gillar inte avokadon? Jo, men jag vet inte. Jag sa till dig innan, gillar du allt på bordet? Du bara, ja, 100%. Ja, det är inte så att jag bara, avokador, Men det är, man kanske har en avokadoröra på en hamburgare och inte liksom avokadobitar. Ja, jag tycker avokadobitar är gott på en burgare. Ja, men det ska jag verkligen säga med rödlöken. Rödlöken fräschar upp som fan. Och det tycker jag, det fattas lite på Jons också, att det här med det blir lite fräschare. Jons var ju väldigt liksom, det var ju mycket, det var rå hamburgare som jag fick väldigt, jag tycker det är gott när det är väldigt rå hamburgare. Men du vet så här, köttet är väldigt blodigt, det låg lite kortare tid på grillen. Men ja, jag ska väl komma in med ett final decision här snart. Det är ju intressant, det är ju inte sån där mästerkocksjury som tar en lite millimeterbit sen lägger ifrån det åt annan. Nej, han, du är ju hungrig. Men en sak som jag märker är lite bättre med min burgare, det är att han åt bara två tuggor på din. Kolla hur mycket han har ätit av den här. Nej, alltså kolla. Han har käkat upp mer än halva. På din jobb, han tog bara en litet bett. Ja, liksom. Okay, men det får man ändå ge till samma burger. Man måste ju äta typ fyra tuggor för att liksom känna alla smaker. Kommer in, kom inte allt i mitten. Ja, okej, så det kanske inte var så bra ändå. Fan. Jag ser här att jag har inte ens tuggat in i Jons burger. Eller i tomaten. Ja, det var där fan inte fick någon tomatsmak. Nej, okej. Vi har ett resultat. Ja. Oh! Nej, det där fan vad nervöst! Men alltså, vad tyckte du vi gjorde fel under tidens gång då? Jag vill höra lite sånt också. Får man försvara sig lite och sådär och kanske att det kan höja upp? Vi kan höja upp! Och så här, ändra om lite i statistiken. Okej, så var en dålig förlorare. Va? Har vi då en vinnare redan eller vadå? Nej, okej. Förebyggande. Sådär var det när jag var hos Filip också. Nu åkte jag därifrån och jag bara, fan vad jag ångrar mig att jag gjorde den där början. Jag skulle gjort en helt annan och jag känner exakt samma sak nu. Men så kände jag hela tiden när vi grillade. Du gjorde det? Ja, jag tänkte bara... John såg osäker ut så. Ja, du såg lite. Jag tänkte bara, vad fan? Det här, det är liksom... Det kändes inte... Som dig liksom? Nej, inte som mig. Jag är svalt hela min personlighet. Ja, jag tänkte bara, dubbelost, bacon, ja, och du bara, inget av det. Men alltså, jag skakade inombord. Oh, jävlar, vilken lista han har skrivit. Okej. Okay. Va? Men det är inte bara dåliga saker. Okej, berätta då. Vi börjar så här. Köttet, hanteringen det börjar väl lite ajabaja.
Alltså vanligtvis om du går på en riktigt, riktigt bra hamburgerrestaurang, då har de ju bara liksom tagit upp köttet, de har inte gjort någonting med det, och sen ner på liksom ett stekbord, och då trycker de till det. Innan står ju liksom bearbetar och så. John var lite bättre på den delen, att han inte liksom tryckte ut all luft och så, för det är där jag tycker smaken sitter. I luften alltså. I luften. Jo, men du har ju poäng. Ja, ja, jag fattar vad du menar. Ja. Köttsafter och sådana grejer. Du såg ju när Jons började då på grillen. På Jons bubblade du upp. Man ser kött eller köttsafter. Ja, det gjorde det faktiskt. Ja, det gjorde det. Det gjorde det inte på min helvete. Snyggt med brödet från Samuel. Det var skitbra. Ja. Jag känner ju, det är, speciellt med en sån här burgare när det bara är en enkel puck. Där hade jag också gärna sett att båda körde på dubbelpuckar med bara en ost på varje, för då kan man liksom dela upp ingredienserna lite mellan. För man känner ju väl, det blir mycket bröd om man kollar sån här. Det här är ingen, vanligtvis går ju restauranger för två tredjedelar innehåll och en tredjedel bröd. Och här ser ni själva, det är ju en tredjedel kött och sånt och två tredjedelar bröd. Så det är mycket där. Där vill ni ju samer också liksom. Om du får tredjedel säga, grejer, lite vi körde ju olika bröd. Vilket bröd var bäst? Ja, det är Samuels bröd. Det här Samuels är ju, bättre. Ja, yes. Det ser ju, trots att Samuel har jättemycket mer på sin burgare, så är det ju tunnare liksom. Ja, okej. Skitsnyggt av båda. Man har ju märkt att de här grabbarna gjort burgare i sina dagar. De båda preppade ju asbra med alltså grejerna innan. Du vet, de gjorde klart allting. Och liksom samma sekund som både John och Samuel, nu glömde ju Samuel lite grejer på grillen, men så fort de tog upp allt från köttet från grillen, då var det bara smack på med början, på med allt, och den var klar på liksom under 30 sekunder. Och det är asbra, så att det inte blir, du vet, så här, folk gör ju oftast misstag, de har så här massa grejer kvar som de ska göra när köttet är klar, du vet, osten stelnar till och sådana saker. Nej, det gillar vi inte. Det har man faktiskt lärt sig. Ja, nubbmisstag. Kul att höra. Ja. Snyggt med hanteringen av chilin på John. Han tog ju bort, du vet, de här chiliflakesen. Och det är oftast de som är pissstarka. Så det var du sa att du inte visste hur man gjorde med en chili, eller? Ja, men alltså vadå? Det är väl lite grundläggande kökskunskaper liksom, att man brukar ju fröna ur. Ja. Du käkar inte paprika med frönade i liksom. Och, inte? Nej. Eller va? Ja. Vadå, du skalar paprika? Jag käkar inte paprika. Okej. Samuel var ju först på grillen och det syntes ju verkligen på ytan. Man såg ju liksom, du vet, hans både undersidan och översidan, det körde ju på undersidan. Ja. Men det var ju riktigt, riktigt bra yta på dem. Och det var ju för att, också en grej, Samuel hade ju, den stod ju stängd hela tiden grillen, så all värme är inne. Så öppnar ju Samuel, slänger på sin burgare och sen står det ju öppen. Då försvinner ju liksom all värme. Så där helst liksom, all tid man har, alltid grillen stängd liksom. Det jag menar är, har man den öppen, ja då kan den ju ligga där för att den blir inte jättetorr. Stänger man, då finns det ju större risk att liksom köttsaften försvinner och sådana saker. Bra med baconet, skitsnyggt där, att du delade upp det. Ja. Ja, ta en tugga. Fast du får inte ta hela, för den gör väl också lite av det. Fy fan! Första tuggan bara flyger ner grejer. Ja, men det är bra. Om det här var en mästerkock. Deltagarna damma. Ja, fatta. Mm. Fatta, gör den bara käka. Ja, det här var bra. Nej, var det? Ta själv och bara käka. Ja, jävlar. Spiller ner det här. Ja, nej, men baconet. Ja, men det där. Det var ju skitsnyggt. Alltså, för det är oftast, vissa är det säkert, du vet, såna här bistroburgare, så hänger ju liksom baconet åt alla jävla håll. Ja, det är jobbigt. Det sitter man och tuggar bacon innan man kommer in i början. Det var faktiskt riktigt snyggt. Ja. För att alltid köra de här små bitarna liksom. Ja, men det är någonting jag lär på det. Ja, men som alltid så när man käkar, du typ tar tag i en tugga, du känner baconet och du får med dig en hel jävla lång rem. Ja, det är skitjobbigt. Ja, och det blir ibland kan man vara lite sega. Ja, precis. Och då är det skitsvårt att tugga av dem. Verkligen. Och då får man vara in bacon i hela munnen och sen är baconen slut. Ja. Sen får resterande tuggor. Ja. Så, ja, det här är du riktigt snyggt. Tack. Och även att det gick inte för länge, ditt bacon. Det är jätte, alltså, jag tänker inte det är så gott om man tuggar igenom och börjar så börjar knastra. Nej. Det är så här, typ man tror att man tuggar på en tandsten eller någonting. Och så är det baconet. Är ni sådana som gillar hårt och knapigt bacon, eller vill ni ha det typ så här som jag gjorde? Som du gjorde? Ja, för det är asmånga som bara, det ska vara lite krispigt och knapigt. Jag bara, nej, alltså nej, jag tycker inte det är men nice. Inte som vårt bacon som vi gjorde på den här, den början som vi gjorde här hos dig. Nej, men det var ju typ fläsk. Ja, det var. Men det var ju likblek, alltså det var ju, ja, det var ju en rå gris. Det var det enda folk skrev i kommentarerna på den här bilden. Mm. Vad fan är det där för bacon? Ja, det var vitt. Alltså, det var typ som det pappret. Det var ju som baconet såg ut sådär. Det var
Och lite rosa remmar. Ja, det var så jävla äckligt. Nej, men så jag tror, om man ska sammanfatta det. Det som John vann på, det var bättre disposition i början. Alltså saker låg på rätt ställen. En liksom mindre puck. Och så låg den lite kortare. Så det var sjukt snyggt faktiskt. Ja, tack. Bra med den. Tack. Men sen ska jag ge dig, det var ju ett säkert kort du gick på. Mm. Det var ju inte så att du så här. Nej, jag gick ju wild and crazy, för jag körde grejer som jag inte ens har kört innan när jag började hemma. Och mitt kort var ju egentligen bara jalapeño som var så här. Ja, det var ditt wildcard. Det var mitt wildcard. Och det gick jag. Ja, men vad bra. Fan bra. Ja, men vem är vinnare? Ja, verkligen. John. Oh! Där ja! Fy fan vad gött! Kan man säga att det är lika bra som Filippon, eller? Ja, men vi är ju såna jävla hobbiga kockar. Så ja, vi är riktiga. Vi stylar allt bara. Noll hygien i köket. Kolla på salladen. Ja, men jag får väl tacka för en god match. Tack. Det var kul. Jag vill ha en RM. En RM? En RM. En rematch. Jag är alltid down på en RM. Ja, du alltid. Ja. Ja, vi har ju alltså, en... Kan man säga att jag ligger 2-1 nu? Eller? Alltså det är nog 2-1. Nästan får jag ändå säga. Ja, nästan. För er som inte förstår. Jag vann över Joppe 1 kilo kött. Texas Longhorn. Sen vann han 1 kilo kött i hamburgare över mig på Babs. Så då var det liksom ett lika där. Mm. Det här är ändå en liten typ av tävling. Ja, men exakt. Det är en tävling. Då är vi klara för idag och det var kul att köra. Jag vill tacka alla som har kollat hela vägen hit. Glöm inte att prenumerera och likea som jag sa innan. Väldigt viktigt. Och kommentera i kommentarsfältet vilken ni hade valt. Vilken början ni hade valt. Tittarpriset. Tittarpriset, exakt. Det är ändå någonting också. Det får man inte glömma. Det är värt lika mycket också. Det är en bonus, verkligen. Ja. Så, ja. Nej, men vi tackar för oss. Tusen tack.